Hi guys, welcome back to another reaction video. Today we're checking out Robert Gustafsson, Berit Skansen. Without wasting time guys, if you're new on my channel, do not forget to like, subscribe, share, give me 5 thumbs up. Without wasting time guys, let's check this out. Herregud! Du står till Sony van Elia i väg! Is it a woman? Visst är han stilig? Flickor. Ja, jag var lite framfusig här förstås. Men alltså, jag vet inte, jag har det sättet. Jag måste bättra mig. Det är aldrig för sent att bättra sig, det vet jag. Det är därför jag väntar ett tag till. Berit heter jag. Fortfarande ogift. För 4:e gången. Ja, jag ska inte döda någonting, jag är på jakt efter en ny karl. Jag tittade på tv förra veckan när jag såg 2 meter Berghagen, jag tänkte jag åker dit. Jag tog bussen här från Norrmalmstorg här, och gud vilken resa! Alltså det skaka och hoppa, jag sa till busschauffören, vad är det här? Vad är det för hål som ni kör ner i hela tiden? Vi kallar dem för potthål, sa han. För Vägverket skiter i dem. Va? Vad är det för språk? Då känner jag, förstår ni? Hur en karl står och trycker sig och liksom gnider här. Jag sa, måste ni stå och skava? För... Nej, men det är inte jag, säger han. Det är mitt avlönskuvert, jag har i min byxficka. Jaha, då har du bara fått löneförhöjning sen förra årplatsen då, säger han. Äckel! Alltså, min förra man Börje var ett riktigt äckel också. Vi sa att vi i frukostbordet berättade han så klibbiga fräckis. Alltså, ja, tomaterna rådnar. Jag tröttnar på hon. Jag tröttnar på hon. Börje, töntigt namn också. Jag vet, när han döpte slog hans pappa hakan i dopfunten. Så hans fullständiga namn är väl Hans Börje, jävlar i helvete Jansson. Ja men, annars hade han faktiskt allt man kan begära. Han hade villa och pool och bil och checkkonto. 2 hjärtinfarkter. Ja, han var uppe över öronen, förälskade i mig faktiskt. Inga dåliga öron hade heller. Det var mer som 2 håriga grytlappar kan man säga. Vi träffades faktiskt här nere på... Eller ja, det var egentligen ett misstag. Han visste efter en taxi. Och ja, 2 veckor sedan var vi gifta. Och gud, det var så romantiskt, jag måste berätta. I bilen på vägen till kyrkan, förstår ni, det här var i november. Det regnade och regnade, förstår ni, och så fick vi punktering. Och jag tänkte, nu kommer inte vi och nu kommer inte de och nu är inte de här och kanske de ska dit och kommer inte dit och hur ska det gå? Så började han gick ut för att byta däck och med jämna mellanrum var han tvungen att komma in och värma sina fingrar mellan mina lår. Ja, han var alldeles frusen. Och när han kommer in för 50 gången och ska sticka ner fingrarna och säga, titta på Börje, säger jag, du Börje, du fryser inte om öronen också. Nej, då börjar han gnida in öronen med cigaretttändaren. När vi kommer in i kyrkan och fram till altaret, då får jag se, då har han glömt att kavla ner byxbenen på fracken. Så prästen börjar sig fram och säger, dra ner byxorna, och det gjorde han. Gud vad jag skrattar. Och sen på bröllopsmatten på hotellrummet gick vi in och då klädde han av sig alla kläderna och spände han musklerna och sa han, här du Berit, här ser du 100 kilo riktig dynamit. Ja du, så jag ser bara stubinen är så kort. Ja alltså han var ju alldeles stel. Frusen. Och sen, ja, sen firade vi smekmånad i juni i Växjö på västkusten. Och på ostkust, eller var på väst? Ja, det var i alla fall väldigt långt till stranden. Han var ju så envis, kan. Det var en riktig streber. Om han gick in som nummer 3 i en sväng, så kom han ut som nummer 1. Jag vet, men hemmet brydde han sig inte om. Jag sa till Börje, snälla Börje, kan du inte laga kranen? Den står och droppar hela tiden. Jag är ingen rörmokare, säger han. Ja, men nu kan vi laga köksluckan, står och slår. Jag vill ingen snickare, säger han. Då ringde jag hantverkare. Nästa dag kom Börje in och sa, blir det dyrt? Nej, lilla Börje, så det blir inte alls dyrt. Jag fick välja mig att bjuda på en kopp kaffe, en liten bakelse eller en liten kärleksstund. Du tog väl bakelsen, sa han. Nej, vadå, så jag tror att jag är någon konditor.
Ja, han var så snål. Han var så snål, förstår ni. En vinter då hade han fågelskrämma i julkärven. Och när han drack snaps, förstår ni, då blundade han. För om han tittade och vattnades i munnen, han ville inte späda ut den. Ja visst, vi hade ingen sprit hemma. Då gick han raka vägen ut i garaget och drack 2 liter bensin. Sen sprang han en halv mil rakt ut i skogen bara. Ja men det är väl märkligt, har ni hört på maken? På 2 liter bara, han kommit mycket längre. Kara, jag vet, de är så tröga, alltså, jag vet, det är något. Jag tror jag hade 3 kar när jag blev av med oskulden. Jag visste. Ja, den första han var sån här. Han var violinist. Jag visste, han bara smekte och smekte och smekte. Jag var så trött på honom. Och den andra, han var politiker. Han bara lovar, lovar, lovar hela tiden. Den tredje, han var murare. Han bara spottade henne och sa, jag har det bedet, imorgon börjar vi. Usch, jag vet. Han var flinskallig den. Det tycker jag är äckligt. Han tycker själv att det är obehagligt, framförallt när flugorna var kalla om fötterna. Så, alltså, det ska ju vara en framgångsrik man som tjänar mer pengar än hans fru kan göra av med. Alltså, en framgångsrik kvinna är en kvinna som har hittat en sån man. Det får inte vara någon enkling eller frånskild. Eller, nej, och ska jag ha en ny karl, det vill adressera honom själv. Jag tycker att han ska vara stark och manlig och självständig och göra precis som jag säger till honom. Men det är klart, det är svårt. Jag är ingen ungdom längre. När jag var ung, jag var så avundsjuk på Lola. Lola, förstår du, hon såg ut som, hon var så läcker. Hon såg ut som, som en rokokobyrå med översta lådan utdragen så här. Nu träffar jag henne på stan 20 år senare. Hon såg likadan ut fortfarande. Ja, fast nu var jag alla lådorna utdragna. Ja, men är det inte fantastiskt? Visst är det härligt med minnen? Eller framförallt med ett gott minne? Jag kan inte minnas att jag någonsin har glömt någonting. Ja, men det finns ju de som sitter med någon slags vakuum i huvudet. Nu förstår du inte mig riktigt här. Alltså, vakuum, förstår du? Lilla vän, vakuum, det är ju som ett... Det är som ett... Ja, nu kommer jag inte på det här, men jag har det i huvudet. Mm. Alltså, jag kommer aldrig att glömma... Ja, hej på dig. Kommer aldrig... Nej, men hej på... Förlåt mig. Det är Bertie, jag känner inte igen dig med kläderna på. Nej, jag det är min gamla simlärare. Så, hej på dig. Jag kommer aldrig... Nej, men herregud, är det Majsan? Är det Majsan? Gud, vad roligt. Ja, men det här är fantastiskt. Majsan, jag umgicks mycket när ni var unga, förstår ni. Gud, vad din lägenhet. Gud, vad roligt. Kommer du ihåg aftonbönen? Jag vill varje kväll läsa, vi säger, och jungfru Maria som födde utan att synda, hjälp oss att synda utan att föda. Ja visst, kan du fortfarande inte sova när du druckit kaffe? Nej, det är mycket svårt. Ja, med mig är det tvärtom, jag kan inte dricka kaffe när jag sover. Det är mycket mer. Du måste ha sömnpiller, lilla gumman, det har jag förstått. De är så starka som jag har med handväskan här, då somnar låret. Ja visst, det är fantastiskt, vad glor du på? Sitter han och stirrar mig rakt upp i häcken här. Jag försöker inte se så där frireligiöst oskyldig ut som någon slags Jehovas vittne. Du såg väl lite olyckan en gång. I så fall borde du inte tända på tanter utan på kontanter. Nej men titta så han dreglar här. Kan vi få en bild? Han påminner om tandläkare Stav som jag jobbar som assistent hos. Jag var timanställd där innan jag fick fast tandställning. Nu måste jag fråga Mats, minns du Gill? Kommer du ihåg Gill? Villiga Gill? Vi kallar henne avdragsgill. Kommer du inte ihåg? Hon har blivit revisor. Jag har nu piper det här. Förlåt. Hallå? Ja, det är Berit. Ja. Nej, det känner jag inte till. Nej, men snälla, jag har massa människor. Det... Nej, men ni hör väl vad jag... Nej, men titta, nu tappar jag här. Hallå, slog du dig? Ja, hallå? Nej, men det är väl märkligt. Nu ringer de och frågar om man fått information om något som heter tvångssparande. Det är ju löjligt. Jag parar mig med den jag vill. Nej, hörni. Det är dansen som håller den uppe. Jag var ute i lördags. Jag dansade med en fotbollsspelare. Gud, vilka lår. Ja, men sen fick han på käften. Han tog med hand innanför straffområdet. Då blev jag uppbjuden, förstår ni, av en järker. Han försökte bara säga att hans liv hade varit som en öken innan han träffade mig. Så dansade han som en kamel också. Ja, han var så tänd på mig. Han var så tänd på mig, det sa jag till honom i dansen. Tror du att jag är på punktering, säger han.
Nej, vadå, sa han. Ja, men fäll ner domkraften då. Då bara flinar han upp. Han bara flinar mig rakt upp i ansiktet och säger han, butiken är öppen, säger han. Förlåt, butiken är öppen. Då tittar jag ner, då har han gylfen öppen, förstås. Är du inte klok, säger jag. Nej, men snälla, vadå, säger han. Har du sett butiksföreståndaren? Nej, det gjorde jag inte än. Men jag såg springpojken. Han stod och lutade sig mot två tomma mjölsäckar. Nu kommer Lasse igen här. Lasse, min kolastång. Får jag en tungkyss? Du kommer inte undan. Du kommer... Hur gick det för dig? Det räcker så här. Ja, tack. Robert Gustafsson. Applåder och jubel! Lysande. Robert Gustafsson. This... I don't think I've ever watched any, you know, comedian dress, you know, like a woman to put out this kind of incredible performance. It's like my first time seeing like a white comedian dressed like a woman like that. And you could see how the audience enjoyed him. He's so talented. He was really amazing. And I had fun. I could watch this for hours and not get tired. Honestly, this was really, really incredible. You know, shows like this helps you relax, helps calm your nerves, helps you, you know, feel better, you laugh, you're okay, this man is hilariously, you know, amazing, and I enjoyed, and I want to check out more of his, you know, shows again. This was really, really amazing. Tell me about Robert Gustafsson in the comment section. If you're new on my channel, do not forget to like, subscribe, share. If you have a priority song request, and if you do have a suggestions, do not forget to leave them in the Buy Me Coffee link in the description box. Until I see you next time, do not go nowhere. Stay safe. Bye-bye.